Trabeckens cykelhem där vi har jobbat med att erhålla så hög skyddsgrad som möjligt i kombination med så hög ventilering som möjligt. När vi startade projektet med Trabeck-hjälmen så tyckte vi faktiskt att det inte fanns någon hjälm som fyllde behovet som var nödvändigt för trailcyklister. Finns det en humanistisk dimension i det vi sysslar med? Det vilar då på den här missionen som säger att vi ska göra vad vi kan för att i bästa fallet rädda liv eller minska konsekvenserna av skador för en grupp användare som vi definierar som gravity sports athletes. I produktutvecklingshänseende eller gällande övriga processer i verksamheten så skulle man kunna likna det vi håller på med en orkester egentligen. Det är en rad olika kompetenser, om de så är industridesigner, CAD-ingenjörer eller PR-specialister som samtliga bidrar med sin kompetens. Så att, alltså det gäller att hitta en balansgång mellan bra skydd och en attraktiv produkt. Och det är viktigt att formen interagerar på ett fint sätt med kroppen, både utseendemässigt men också ergonomiskt, passform och så vidare. Sen starten 2005 så har vi vuxit med 60-70% om året. Idag så omsätter verksamheten 150 miljoner, vi finns representerade i 27 länder och vi fortsätter att växa i samma takt som tidigare.